Ett lågt pris brukar vara bilförsäljarnas allra bästa argument. Men för vissa märken gäller inte sånt. När BMW nu kommer med nya M3 Cabriolet skryter man tvärtom med att priset är högt. Så varsågod mina damer och herrar. Detta är den enda fyrsitsiga cabben i världen som kostar över 500 000 kronor. Ja, inte ens det räcker. Den bil jag sitter i går med all utrustning loss på 655 000 kronor. Men då har vi förstås kostat på infällbara ytterbackspeglar. Ja, 1700 spänn kan det väl vara värt. När bilar börjar kosta som en medelvilla i Sverige är det naturligtvis lätt att avfärda dem som för dyra. Men jag vill nog ändå påstå att BMW M3 Cabriolet är prisvärd. Detta är nämligen tre bilar i en. Dels är det en fullt fungerande vardagsbil med plats för fyra och rätt hyggligt med bagage. Dels är det en läcker cabriolet för fridfulla färder på kurviga sommarvägar. Men det här är också en riktigt elak sportbil. Både motor och köregenskaper förmår att matcha alla renodlade sportbilar under 1 000 000 kronor. Den raka sexan på 3,2 liter levererar 343 hästkrafter. Samtliga hästar åtföljda av en absolut ljuvlig sång. Chassit är i det närmaste perfekt. Styrningen är exakt som i alla BMW. Men den stora hemligheten hittar vi bak. Ja, här under, mellan bakhjulen, finns en alldeles ny typ av diffspärr. Med hjälp av en hydraulpump ser den till att leverera bästa möjliga drivkraft i de båda bakhjulen. Dessutom har bilen ett avancerat antisladdsystem som gör att den här bilen behåller greppet i kurvorna som få andra bakhjulsdrivna bilar. Men skulle någon vilja åka med full sladd, och sådana människor finns ju faktiskt, så går det alldeles utmärkt att koppla ur antisladdsystemet.